That's also why we, in one of the first studies advised you. Till att börja med kan jag säga att jag är väldigt glad att vi faktiskt satte igång det här. För jag tycker att det känns som om det har verkligen blivit vad jag verkligen hoppades att det skulle bli. En oerhört intressant, inte faktiskt bara detta någon sorts renvägskommunikation, utan också att få ha den här diskussionen och dialogen och kunna återkoppla och fråga varandra om saker och ting. Och på det viset blir det ju verkligen en process. Och då från människor som har å ena sidan andra perspektiv, andra världar omkring sig, men samtidigt oerhört kunniga på sådana här frågor. Vilket ju gör, jag menar, det är ju oerhört imponerande. På 2 dagar har man ändå bevisligen kunnat ta till sig hela vårt innovationssystem. Och det säger ju att man så att säga kan frågorna, men man kommer ändå med kanske inte helt nya saker eller fakta, men man sätter in det i nya sammanhang och ställer frågorna på andra sätt. Vilket ju är jätteviktigt och känns oerhört värdefullt. Först och främst måste jag säga att mitt primära intryck är vad glad man blir när man ser att sådana initiativ tas på Region Skåne-nivå. Jag känner inte igen det Skåne jag lämnade och kommer tillbaka när man ser hur aktiv man är att vara på den forefront. Både vad det gäller teknologi, hur man bygger ny ekonomi i Region Skåne. Otroligt positivt att se. I think one of the things that struck me the most was how willing people were to collaborate. It just seems to be part of the makeup. People are very open, people are willing to share, and I think that is something that you could really capitalise on, because as business moves more into an open innovation mindset, and as clusters become more and more important, then collaboration is hugely important. And for SMEs in particular, they don't have enough resource to do it all themselves. So if they're willing to collaborate, they can bring in that resource and find that resource and those ideas from elsewhere. So that for me, and that sometimes in Scotland is a bit of a challenge, but you seem to have that just naturally within this region, and I think that's something you could really build on. Så att regionen har en nyckelroll, för regionen omfattar så att säga hela regionen. Och med den beslutskraft som ändå där finns och den ekonomi, så har man förutsättningar att vara så att säga en lokal regering, om man så vill en regional regering. Och det är egentligen bara att ta det mandatet så. Och det samspelar vi gärna med från universitetets sida. För oss som universitet så kan man säga att det är ju flera saker vi får fundera på, men framförallt då så är det ju vår relation med omvärlden. Alltså traditionellt, och det gäller ju även regeringens proposition, att om man ser det som att saker kommer inifrån universiteten ska ut. Men som Jan Anders Månsson påpekade där, så att det intressantaste är ju liksom den andra översättningen. Hur översätter vi näringslivets problem, den offentliga verksamhetens problem, till utmanande forskningsprogram och utmanande nya spännande utbildningsprogram som då ger effekter i konkurrenskraften i samhället. Och jag tror det ger effekter att våra universitet, vår forskning och vår utbildning blir mycket, mycket starkare. Så att jag har ju numera tagit fram använder den här beskrivningen med knowledge triangle. Alltså man talar om education, man talar om research och man talar om innovation. Så utbildning, forskning och innovation är ett sätt att beskriva hur ett universitet arbetar. Det enda man måste tänka på då är att man inte isolerar innovation till bara nya produkter och tjänster i näringslivet, utan att det också handlar om den offentliga verksamheten. Så därför är jag väldigt glad åt vår socialhögskola som föreslår åtgärder för att komma till rätta med hemlösheten. En del av globaliseringen, om man så vill, som vi har importerat från USA och andra delar av Europa, som vi definitivt inte behöver här i Skandinavien och där vi hade ett bättre system tidigare. Och där behöver vi då, och vårt folk har föreslagit modeller där vi kan komma till rätta med hemlöshet. Och det är också en del av att ta ansvar från universitetets sida och delta i innovation. Utmaningen är väl att i Sverige har vi 2 saker som är väldigt bra. Vi har bra universitet och högskolor, vi har väldigt framåtriktande industri och båda är väldigt duktiga. Och nu är det bara frågan att bygga den här rätta kulturen, att ta nytta av varandra för att driva fram nästa generation ekonomi i området. Och här ser jag att här skulle vi kanske lära från de här stora noderna vi har i Boston med MIT. Och där är en kultur att jobba ihop, industri och universitet. Jag känner det också där jag sitter idag nere i Schweiz, att det sitter i generna att man ska jobba ihop. Och jag önskar att vi kan bli ännu bättre på det här i Sverige och
runt den här regionen också. What is your sort of highest recommendation for us to get the success to be Europe's most innovative region in 2020? I think the more you can bring those three groups of stakeholders together, I think the more likely you're going to get the most out of all of your wonderful assets here. In addition to that is you're really developing your global networks. I know from Silicon Valley that there are successful professionals from Sweden in Silicon Valley, and I think those should be considered some of the region's assets as well. Var det något som kom upp ifrån de här rekommendationerna som du tänker att ja, det där kanske var lite nytt, eller det där tar jag med mig och det där tror jag är viktigt kanske för fler regioner än Skåne? Jag tror att alltså, man kan ju, om man tittar på de rekommendationer som gavs, så en hel del av rekommendationerna är ju inte specifika för Skåne. Skulle kunna vara lika relevanta för alla regioner i Sverige. Va? Det som var lite nytt här var ju då att de inte bara gav dessa reflektioner, utan att de också kom med ett förslag på hur man ska kunna organisera upp det på ett nytt sätt. Och det var ju lite spännande att lyssna på att de också hade ett organisationsförslag. Det är ju lite... Då är de ju lite modiga som lägger också förslag hur man ska organisera. Alltså förutom de rollerna runt inkubatorer och finansiering så tror jag att vi behöver fortsätta utveckla mer av affärsutvecklingsprojekt och även mot befintlig industri. Vi har gjort lite grann det i olika teknopolprojekt och sådant, men det är väl det jag känner spontant, att finansiering i sig är en källa. Att fortsätta jobba med inkubatorer, men att också affärsutveckling får sin roll. Klusterinitiativ, olika sådana saker tillsammans med er och tillsammans mot andra. Och inte minst då mot befintligt näringsliv. Spinouts och andra sådana saker. Det tror jag nämligen. Jag tror fokuset ligger lite från vår sida lite för högt ibland och lite för på det akademiska systemet och en mer traditionell tech transfer. Vi behöver nog bredda oss och prata om var innovation och flödet av idéer och pengar kan komma från lite mer bredare. Europas mest innovativa region 2020, tror du på det? Ja, absolut. Annars hade vi inte satt igång det här arbetet. Det måste vi ju tro på. Och jag tror nu att vi har fått ett fantastiskt bra underlag för att också då kunna peka ut den här vägen. Vad behöver vi göra? Vad är nästa steg? Och i vilken ordning ska vi göra det? Och hur ser tidtabellen ut för att vi ska nå det här målet? Och hur ska vi mäta det så vi vet att vi har nått målet? Men definitivt, det är absolut möjligt i en region som Skåne och Öresund. I det ligger det ju en massa utmaningar. Jag tror en av de utmaningarna ligger också att Skåne är så intimt förknippat, och inte minst 2020 med hur det utvecklas i huvudstadsregionen Köpenhamn. Så jag tror att om vi ska nå dit så måste vi nå det ganska mycket mer tillsammans med Köpenhamn och danskarna. Jag hoppas verkligen, det är absolut inte omöjligt. Här är ett drag i den här regionen som jag har fattat. Jag har sett det lite grann, men jag fattar det nu. Och med allt som händer med Köpenhamnssidan också. Så här är ett drag, och nu med här nya centerna som kommer upp från EU-nivå här också. Potentialen är här på alla vis.